Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Idag är vi är i Östergötland och på väg fram till min kompis Johan som har väldigt viltrika marker med framförallt mycket dovvilt. Och där ska vi träffa Tinna som har jägarexamen sedan några år tillbaka men har liksom inte riktigt kommit igång. Så vi ska ge oss ut och pyrscha dov idag och se om vi kan skjuta hennes första vilt. Häng med! Så de väntar. För väntarnas skull. Hallå du! Det är bra. Tja. Hej. Hej. Ja, vad spännande. Du tog jägarexamen för... Ja, det är nog 4 år sedan ungefär. Ja, du har inte riktigt kommit ut i skogen. Nej. Ja, det kanske har, men inte med bössan i alla fall. Nej. Du har ju blivit ekiperad av Johan här med ändamålsenlig klädsel för dagen. Det har ju snöat. Det är ju väldigt vitt och det är ganska kuperat här. Inte jättemycket upplägg, alltså snö på träden, men jag tror att det är fördelaktigt att vara helt vit. Ska krypa och ha sig fram sig där. Så att jag tänker att vi ska åka och bekanta oss med min bössa eftersom den är ny för dig. Ja, så jägarexamen för 4 år sedan. Och men du har inte ens försökt vara ute och jaga egentligen? Jo, alltså med Johan har jag varit ute ett par gånger. Men att det blivit något? Nej. Och sen är jag gärna med på jakt, men det är sällan jag står på pass utan går i drevet. Så. Men det är också bra övning. Smyga Absolut. Skottet är ju bara en millisekund av jakten. Så att det ska ju absolut kännas rätt. Du är ju ganska van att skjuta, eller hur? Ja. Precis, och det är bra. Så jag tänker vi tittar bara lite på... För du är med i hemvärnet, eller? Exakt. Och militär skjutställning är inte alltid riktigt att den är samma. Nej. Sådär. Men vi kikar. Och det där är typiskt militär skytte. Jag skulle bara vilja ändra en sak. Det spelar inte jättestor roll på 100 meter. Men jag skulle vilja att du lägger det med benen mer ut som ett Y. Och så helt rakt bakom bössan. När du ligger så här med rakt bakom vapnet, då tar du upp rekylen bättre. Och likadant varje gång. Och då, för hur man tar upp rekylen påverkar träffläget väldigt mycket. Ja. Så lägger du det på ett annat sätt och skjuter nästa gång, då kommer inte träffläget vara exakt likadant. Sen kan vara fullgott på det här avståndet. Men på längre håll så börjar det spela roll. Nu är den ju tom, så du får jättegärna torrklicka så mycket du vill bara för att känna på trycket. Du kan ta upp förstoringen. Oj. Så du kan komma ända dit om du vill. Eller om ibland kan 15 gånger vara lagom. Eller det känner du själv vad du vill. Ja, det där räcker ju gott och väl, tror jag. Ja, 12 är ganska bra att skjuta på det här avståndet. Det är väl så att då skjuter du, stoppar vi en jaktpatron och så skjuter du på någon av de små rutorna under. Och då skjuter du på vilken ruta? Den mittersta. Ja. Ja, det var ju ungefär det. Ungefär mitt i. Ja.
Lite snett vänster fortfarande. Ja, men den är ju i rutan. Ja. Ja. Och rutan är 3 gånger 3 centimeter. Och så. Ja. Alltså, man kan ju vara olika petig liksom, men... ja, men den där tar vi. Mm. Nu tänker jag att vi skjuter på rådjuret för att känna att du skjuter på den siluetten som en hjort ger. Och sen kan vi tänka så här. Nu har vi ju sett att du skjuter ju jättebra. Så var noggrann ska man ju alltid vara. Men kommer en situation så tänk så här, okej, nu ska jag skjuta på, upp med bössan och så skjuta på 3 sekunder. Så upp, kontakt, 1, 2, 3, pang, ta skottet. Så att du inte så här, perfekt. Nej. Och så tar den ett steg och så ska du börja om, perfekt. Och så börjar det hända och så rinner situationen upp. Bra, den där står ju där, den tittar på oss, upp, klipp till den. Och så gör du det 3 gånger. Så. Hon sköt 3. Jag tror den ligger. Utmärkt. Då går vi fram och tittar. Här har du ju skjutit dina jaktmatch. Det är ju fantastiskt bra. Och sen några som kanske var lite komma igång. Det är det första och sista. Ja, lära känna bössan. Men det här, det är ju liksom, här är ju toppen. Och det där, det var ju jaktskottet. Det är ju faktiskt så som jag sköt in den. Att den låg lite till vänster. Så det är ju fantastiskt bra. Och här är ju inget att diskutera överhuvudtaget. Här är 3 döda rådjur. Det här har vi skjutit på 100 meter. Och då, 100, 120. Det är ett tryggt, onekligen väldigt tryggt avstånd för dig det här. Det trodde jag nog inte. Det här är ju superbra. Jätteduktig. Så nu tycker jag vi ger oss ut. Yes. Jag funderar ju mest på vad det är jag får och inte får skjuta vad det gäller ålder och exakt. kön. Nu har Johan inte jagat så mycket här i år så att det finns väldigt mycket kalv. Så jag tänker, vi skjuter det minsta, eller de minsta djuren i gruppen. Så att vi företrädesvis kalv såklart. Så att, och då, hur ser man skillnad på en kalv? Ja, men ofta är det ju, de har inte horn. Då är den äldre än ett år. Och de har ofta, egentligen alla klövvilt har samma typ huvudform. Även om det är en älg, så att den har liksom trekantigt, kort liksom trubbig nos. Det blir längre ju äldre de är. Ja, men precis, att det är liksom, du får den här långa näsan så. Och går de i hinden så ser man ju ofta en stor, tydlig liksom, storleksskillnad. Men det skulle jag säga, det här liksom barnsliga, korta nosen, det är väl det tydligaste. Ett tips är att stanna ganska ofta och så spana. Så att man inte har bråttom fram. Om man kommer fram så att man har djur, en grupp framför sig. Ju närmare man kommer, desto lugnare ska man ta det. Men det är väldigt lätt. Jag gör samma misstag själv också. Att man blir liksom, du har de där sista metern, 2 meter för att komma upp i det perfekta läget. Då vill man bara dit för att kunna. Men det är då man ska liksom sänka tempot och verkligen läsa av, titta på viltet när du rör dig. Att säga okej, men nu lyfter den på huvudet, då bara frysa. Och så inte göra någonting förrän djuret börjar äta igen. För när de äter, då är de lugna. Jag brukar också tänka, ska man göra någonting som låter,
Så att man gärna gör det bakom en kulle eller någonting, för att ljudvågorna liksom har ju svårare att gå över. Så här till exempel, nu tänker jag att vi går in i hagen och tittar över kullen in på betet här. Här är lite frasigt, vi ska gå över ett staket. Men då är det bättre att vi gör det bakom den här kullen än lite längre bort där ljudet eventuellt skulle kunna färdas dit. De har lagt sig där. Jag ska mäta hur långt det är, men jag tror ungefär 200 meter. Så vi ska titta lite hur det ser ut och så gör vi en liten plan. De ligger i den riktningen, så vi har ju vinden fortfarande från det här hållet. Så förmodligen kanske vi får gå tillbaka och följa vägen lite fram och ta en ny kulle. Jag ska titta lite. När de ligger. Nej, då kanske jag kan få dem att ställa sig upp. 183 meter. Så vi gör så att vi går tillbaka så att vi kan gå i skydd så att det inte syns. Och så försöker vi komma närmare. Jag tänker att nu går vi ner så rundar vi det här så vi kommer ner lite lägre. Och vi vet ju inte exakt hur det ser ut, så vi tar lite marginal och gör lite omfattning. Lite över 250 meter upp där ungefär ligger de. Så nu har vi en bit här på kanske 80 meter där vi bara ser till att komma ner med huvudet under kanten i stort sett. Och så knatar vi förbi så att vi kommer i mask ifrån de här kullarna. Då kan vi lugna och sen gå upp. Och då kommer vi vara inne på 100 meter känns det som. Nu har vi ju vinden rätt och skydd framför oss. Nu försöker vi ta oss upp på höjden. Där någonstans. Och se om vi kan hitta ett läge. Någonting som skrämde dem. Men de har gått sakta uppåt så att vi går runt och så går vi upp på den höjden. Så ser vi vad som händer. Ganska stort gäng med hindar och kalvar här. Det kommer vara ungefär 100 meter knappt ifrån svängen nu. Så vi går fram tills vi ser hur terrängen ser ut där. Men sen tror jag vi kryper ut och lägger oss på platten i diket, för att kommer vi över kanten då blir det silhuetter mot himlen. Då blir rörelserna så tydliga. Så håller vi oss längs med backen, då syns vi väldigt lite. Så vi tar oss sakta framåt här.
kalvar och sådär. Det är lite stökigt med gräset. Jag har en liten kulle där vi skulle kunna gå till. Så får vi helt fritt. Men vi tar oss bakom den lilla rishögen. Sakta, försiktigt. Vi har rätt vind. Och vi har rätt. De har inte koll på oss. Vi har ingen koll. Ser du stora klungan? Och så har du två som står lite till höger. Den vänstra av de två är en kalv. Akta framför mynningen nu för nu har du en kvist precis framför dig. Ser du det? Den får inte täcka. Du måste nog flytta fram eller åt sidan tror jag. Hela bössan. Så om... tar du vänta tills hon försvinner. Ska vi hitta en kalv här igen? De står ihop. Ja, ta det upp här. Nu är den andra ganska fri. Ser du den? Vilken? Den som står i skogen? Till vänster om den vita. Alltså är den långt bort menar du? Nej, du har en vit hind mitt i gruppen. Ja. Och till vänster om den. Men nu går jag nu bakom där. Men det är ju en hind. Jo, men den till vänster om den. Det var en kalv. Nu ska vi se här. Mitt för den vita står en kalv. Håll koll på den. Ska vi se om den blir fri. Nu går den vita bort och så försvinner de andra. Nej. Det är bara de allihopa. Ja, vänta, vad menar du istället? Det finns fler in i skogen som kommer komma ut. Ja, nu är de skrämda tillbaka. Ja, det är ett smaldjur. Men ni ska se, de har alla djuren bakom sig. Så hon kommer snart ta beslutet att gå ut och käka igen. Så att... Kliv ut nu då. Kom igen. Jag ser att ni är sugna. Hur går det med fingrarna? Hur går det med fingrarna? Det går bra. Ser du, det kommer en vita där gåendes. Den har en kalv bakom sig. Det är lite dumt kulfång där bara. Men du ser den som är längst ut till höger nu i fältkanten. Det är ju ett smaldjur, eller en mindre i alla fall. Den har vi på 160 meter. Nu har den ju en hjort bakom sig precis där. Den har ju rumpan emot en annan där så att man får liksom se att de kommer ifrån varandra. Där, nu tog den något steg men den behöver vara lite mera fri. Kulan kan vinkla lite så låt den ta något steg till. Eller två. Jag ser nu är den helt fri från den andra. Känns det bra? Sätter upp din arm där igen. Tack. Det är som backe där. Då är den längst till höger din om du vill.
Snyggt. Ja. Ladda om. Meny. Och så siktar du på den ifall att. Bara vara med. Det ser jättebra ut. Vad knäppa de med. Ja. Den var väldigt fin färg på den ljusa närmast. Ja, verkligen. Ja, men de hör inte varifrån det smäller. Nej. Med ljuddämparen. Det tar bort mynningsknallen. Så hade man liksom haft ambitionen att skjuta fler eller så. Ja, hon som skuttar här att var så himla vacker. Ja. Så nu kommer den mot oss trots att vi sköt hit härifrån. Snyggt. Ja. Väntade vi ut bra. Nu gör vi så här. Den är ju helt färdig, den där hjorten. Men som en rutin, dra ner förstoringen på lägsta. Så att när vi går fram sen, då är du beredd ifall att. Man vet aldrig. Och man ska alltid vara djur som dör sådär. Då kan det sitta högt. För taggutskott heter det, är det som Just går. det, Träffar man mellan dem, då blir de paralyserade. Och sen kan de efter x antal minuter ställa sig upp och springa därifrån. Snyggt! Det är skottet på andra sidan nu. Det där var. Här har vi ingångshålet. Men, vi ska se var den är ut. Oj, ja. Och där. Lite. Precis det är lite bakom mellangärdet, men uppenbarligen fick du liksom bra tryckverkan. Det är ju maximalt tillvaratagande om köttet där. Ser om den står så här, så har du ju liksom så lite långt bak då. där. Men det här är ju det är ju i träffområdet och effekten av träffen var ju inte så mycket att diskutera. Vilken start! Grattis! Tack! Då har du varit med förr så att du har sett det här? Jag har varit med, ja. Vi frilägger luftstrupe och så öppnar vi upp buken och tar ut lungor och allting. Så att jag tänker, om jag instruerar så gör du. Och då lägger man på rygg. Sen gör man ett snitt härifrån bredvid luftstrupen upp till halsen så man skär av. Man får med Adamsäpplet. Längs med, eller bredvid sa du? Ja, precis. Men det är väldigt mycket skinn i vägen. Ja, det spelar inte så, man behöver inte vara jätteförsiktig. Okay. Jag kan visa bara så att för här är många håller på och dutta utan bara in och sen så kör man där. Så du kan ju bara fortsätta det snittet så har du luftstrupen. Precis. Det var in och sen bara ett snitt. Så, klart. Sen har du dammsugarslangen här. Så du kan bara frilägga den som man säger. Så då, om du tar bort fingrarna och så håller du där. Så skär du lite vid sidan om på båda. Så att du liksom där, så, och så på andra sidan också. Och sen så tar du bara tag i den. Så skär du av den där framför, under igenom. Så här, sakta fingrarna bara. Så. Och sen rakt upp. Japp, och så upp bara så. Och då kan man dra lite. Man vill komma liksom till brösthålan här. Den är in så. Så då kan du lägga snittet lite längre ner. Du frilägger den liksom hela vägen ner. Bara under där. Precis. Så. Sen så frilägger man runt den. Så då sticker du in. Nu är det ju nere i stort sett. Så då liksom in med kniven. Och så runt den utan att skära av den. Okej. När du känner att du är liksom hyfsat färdig. Då trycker du in hela strupen i brösthålan. Den här? In med den. För den ska ut åt andra hållet sen. Så det är bara att trycka in den. Så någorlunda inne. Sen ska man alltid lägga den på höger sida. För att då har du mjälten ligger här. Och när man får tag i den, då får man också ut inälvorna mycket enklare. Så alltid lägga djuret på sin högra sida. Och då gör man så att här vill man ju inte göra hål. Nej. Så då brukar jag, antingen kan man göra så här
Så att man får in handen och så sära på 2 fingrar lite så att du liksom håller en distans. Och när man har gjort det, då kan man lägga kniven så här. För då trycker du ju undan magen medan du gör. Så kör man det tills man kommer till bröstbenet där. Och sen vänder du och gör samma sak ungefär dit. Mjälten, det är den här. Och så har det blivit hål precis här. Så då kan du skära mellangärdet, heter det ju. Då skär du bara i den hinnan därifrån. Börja där och så skär du så. Och sen kan vi egentligen bara ta tag här och dra. Så, bra. Och så gör vi så att vi vänder lite på den. Så där var lite. Så där, så att den får rinna ur. Jag kan passa på att visa också, om ett djur lever, det kan vara att någon annan har skjutit på den, hund har tagit eller så vidare. Ibland kan man ju inte skjuta, det kan ju vara humanast till man ska säga att skjuta. Men ibland så är inte det kanske så lämpligt. Då brukar det finns ju 2 sätt. Det ena att man sticker det precis som man hade skjutit. Då brukar jag sätta mig på dem så att man håller fast dem ordentligt. Och sen tar man fram kniven så att man inte brottas med kniven. För då kan man göra sig illa. Och sen sticker in här. Ja, så att mellan bred. Så kan man in och vrida om. Då har man ju liksom punkat hjärtat och då går det fort. Sen ett svårare sätt, men som är väldigt effektivt om man gör det rätt, det är att sticka hjortarna i atlaskotan. Och det är ett litet väck här, men det är ganska otrevligt om man inte gör rätt. För att du behöver liksom bända upp och den lever, men sticker du in här så... du måste hitta det här stället mitt emellan. Där, då är det slut på en gång. Så det ska man testa på döda djur innan man börjar. Men det här, det är inget trevligt att behöva göra och misslyckas. Men det här är ju ett bra sätt tycker jag. Hur ska vi sammanfatta den här dagen? Har du lärt dig något? Jag trodde ju inte att jag skulle våga skjuta på så långt håll. Jag kände mig väldigt säker efter inskjutningen. Så det var bra. Nej, men sen, alltså, som sagt, den riktiga situationen, det har jag ju inte varit med om förut. Nej. Så det har jag ju lärt mig helt och hållet idag. Sen att jag har lärt mig om mig själv att jag är väldigt lugn i det. Verkligen. Jag inte så. Ja. Och så det man kanske tar med sig till nästa gång är att nu har du sett en situation. Du har sett de olika djuren. Nu var vi väldigt petiga med vilken situation vi skulle skjuta. Att liksom, vänta lite till och har du koll på det och sådär. Så jag tror att nästa gång du gör det själv eller fattar beslutet själv så hade du nog kommit till skott mycket snabbare. Men det här kändes ju hur lugnt som helst. Ja, men bra jobbat. Och vi säger tack för idag och glöm inte att prenumerera. Vi ses snart igen.